will no longer exceed our grasp. Oh my God. This mission continues with flights like today's integrated test. Sorry YouTube, jag fattar inte. Jag trodde att jag var live på YouTube. Ursäkta ni som har suttit och väntat på YouTube. Välkomna till streamen. Nu är vi faktiskt live. Tydligen alltså YouTube har ett sånt jävla konstigt system. Man måste klicka på gå live 2 gånger. Mitt fel. Välkomna till streamen. After those first expeditions, we'll be ready to fly more people along with everything that it takes to build a moon base. Think about that. Hardware that will enable us to live on another world is sitting on a launch pad on Earth right now. And the moon is just the proving ground. When the time comes to make that leap to Mars, everything gets ratcheted up by orders of magnitude. The logistics of supporting an entire city on Mars are daunting, requiring millions of pounds of cargo flown from Earth spread out over thousands of launches. We just broke our own record for the number of launches in a single year, and we're going to break it again next year. Now, in the years to come, Starship is going to dwarf those figures as we bring it online and truly make it like planetary. Kolla all dimma från bränslet. Från bränslefarmen och Starship. Yo. Just over 9 minutes from liftoff as the countdown clock clicks to 0. The teams, good news is, teams aren't working any significant issues on the launch vehicle right now. Propellant loading is continuing on both the Super Heavy and the ship stages. Most recently, we began loading LOX and methane fuel into the header tanks on the Starship. And on the graphic on the left side of the screen, you can see up in the nose of the second stage, what we call Starship, are those 2 header tanks for fuel and liquid oxygen. Now that loading started at T-minus 24 minutes and will continue until approximately T-minus 5.5 minutes. Now Starship's second stage main fuel and LOX tanks are loaded for flight. And the second stage propellant that we're loading on board is going through the quick disconnect that comes out on the arm that's located at the base of the stage from the tower. Now on the Super Heavy booster, propellant loading will continue until T-minus 3 minutes. We've also configured the pad for liftoff. A little earlier in the count, the hold downs, the booster hold downs were commanded to unlatch. That means once the rocket has sufficient thrust to overcome its weight, it'll lift off the pad. There's no need to command the hold downs to release the rocket. As we mentioned earlier, also, the ignition sequence has been slightly modified from the last flight for more efficient liftoff. As a reminder, we ignite the engines a few seconds before T0. We don't lift off exactly at T0. We lift off a few seconds later, a couple seconds. Finally, the SpaceX team continues to check in with the Coast Guard to ensure there are no boats in the perimeter before proceeding. Ja, kolla där ser ni sådana. De testar sådana nu. Eller? Now currently we're coming up T-minus 7 minutes. Jag hoppas det är det och inte en overpressure vent som poppat. Loading is continuing on both. Men det där ser ut som RCS thrusters. Loading of the header tanks in the next few minutes. The first stage is also beginning pressurization for flight while we are continuing to load propellant into it. Again, hur blir det nu med plus och minus i any percent när du missar? That stage, both first and second stages are fully loaded and we'll have the 10 pounds of liquid propellant on board the 2 stages of Starship. On the next few minutes, the guidance system will perform its final alignment. Att det inte är för förvirrande i alla fall. That'll arm and the final TVC checkout will be performed. We may get a view looking up at the engines as we gimbal the 13 little engines. Varje motor som vi ser på skärmen nu producerar lika mycket effekt som en kärnreaktor. Detta är alltså som 33 kärnkraftverk, kärnreaktorer, block som ska flyga. Så i lite mer än 2 minuter så kommer den här producera typ som 8 Sveriges kärnkraftverk. Har vi 4 kärnkraftverk i Sverige? Jag tror det är något sånt. Det kanske, nej, 6 är det. Ja, då blir det snarare som basically sunrise. Sunrise I think was just about 10 or 15 minutes ago. Jordens, det är mycket i alla fall.
just incredible. Couldn't ask for a more beautiful day to attend Hej Spex! a test flight here. Ja, Spex kommer försöka skjuta upp. Ja, det är spännande. Det är mycket spännande. Lycka till Spex. Jag hejar på dig. We really want to test out our ta fram spåkulan. Okej. To perform hot staging where we are going to ignite the engines on the second jag tror inte att vi når omloppsbana, men jag tror att vi når en lyckad separation. Men tappar kontrollen över skeppet efteråt. Det är en ganska dålig prediction. För det känns inte som att någonting kan gå fel vid ett sånt läge. Men jag vågar inte tro på omloppsbana samtidigt som det känns konstigt om den inte kommer längre än sist. Men det här ska sägas också. Man får inte vara... Alltså så här, det är lätt att anta att eftersom de har kommit långt tidigare så kommer den här komma lite längre eller lika långt. Men om man tänker på de första testen som gjordes innan man använde boostern, när man bara flög med själva andra steget, skeppet. SN8 var det första gången man flög högt. Den landade nästan. SN9 totalkvaddades vid landningen. Direkt, alltså den lyckades inte överhuvudtaget. SN10 gjorde en landning men för hårt så den läckte ut bränsle och small upp på plattan. SN11 sprängdes helt och hållet innan den ens nuddade marken. Så det är inte någon linjär progress här. Så om bara den här tar sig bort från uppskjutningsrampen så att det som går sönder är raketen och inte hela jävla anläggningen, då är jag nöjd. Då är jag faktiskt nöjd. Like you said, it will help inform when we attempt a land landing, but you know, we ja, start 6 reaktorer. Ja, exactly. Just like we did with Falcon 9. Yeah, exactly. And you know, just getting to hot staging though is going to be farther than we got on flight 1. Yes. Flight 1, that was about as far as we got. We didn't have hot staging on that vehicle. So that's, du vet, that's the first and och det är inte today. jätteosannolikt att anläggningen går åt helvete, optimist. Fingers crossed. Det är mycket som ska klicka för att den ska ta sig iväg därifrån. Reaction content här. Peak reaction content. We can hold for up to 30 minutes. And today actually our god morgon då, Spex. God morgon. Duration would cover most of our launch window. På riktiga SpaceX är det klockan 7 på morgonen nu. Det är, kolla, vi har precis soluppgång. That 40-second hold is super helpful. If we need to, for example, you know, we need more time to pressurize. Exakt, de är pionjärer. Och det är exakt vad de är. You know, perhaps fuel. If the engineers just need to look at some of the data, see how engines are performing, are the avionics. Exactly, those checkouts, you know, being able to it's fucking happening, have the opportunity to top off the fuel or locks if it's not fully loaded. And, you know, we might want to just take a few more minutes for that. So that T-minus 40-second hold can be really helpful, but, you know, we don't have that option on Falcon, so it's a little bit different here. We're just inside T-minus 2 minutes and counting. The good news right now we're hearing it doesn't look like we're going to need to hold a T-minus 40 second as the boats are clearing out of the way. Next event coming up, TBC wiggles as we move the center engines on the first stage. You can see maybe just a little bit there. 90 seconds, wiggles are underway as we're checking out the first stage. TVC checks are complete. Next major event we're going to hear, hopefully, is the flight director go for launch at T-minus 30 seconds. As we're coming up on T-minus 1 minute, when we get to T-minus 40 seconds, we'll just listen in. Last time, as you recall, we did hold at 40 seconds, but it took a few seconds for the clock to recover, so we're going to watch that. And as we press to T0, we're going to watch and listen the second test flight of Starship. Att de ens kommit så här långt i countdownen är för mig imponerande.
All right. All right. T-minus 30 seconds. Back to rapid recycle. Jag tror inte att klockan gick sönder. Jag tror att de sa någonting om recycle. Men jag vet inte. Back at Hawthorne, we're T-minus 40 seconds in holding. We had a rapid recycle. We've not heard anything over the countdown net as the team works both first and second stages. We're going to monitor the nets here for a minute. Ja, det är så jävla jobbigt att sitta så här alltså. Hoppas det är inte ett långt avbrott. Got a little bit of an update. We're continuing to hold at T-minus 40 seconds. This is the normal hold point for Starship, as we talked earlier. Sounds like we're working just late pressurization on, I believe, the second stage. Team is working it. All the other systems are on hold right now at 40 seconds. We can hold here for about 15 minutes or so before we would run out of window for this morning. So right now they're working on filling pressure vessels. And ideally we'll be able to solve this and come back and release the clock at T-minus 40 seconds. We're going to continue to listen and monitor for another few minutes. Ja, spännande. Spännande. And it's worth mentioning here that don't go away. We are holding at T-minus 40 seconds, but once the teams have resolved and see the data that they want to see, the clock can restart straight away, and it'll start ticking down from T-minus 40 again, all towards liftoff. Yeah, exactly. Now, while we do have the ability to hold for up to 30 minutes, we only have a 20-minute launch window, so don't go away, don't change the channel, and just like Shiv has said, we can restart that clock, and there it is. And there it goes. Okay. T-minus 30 seconds. T-minus 15. 10. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have liftoff. Keep the pitching down range. Let's fucking go. Let's fucking go. Jag såg ingen betong flyga upp den här gången. Och alla motorer kör. Alla motorer kör. Det här är mycket bättre än sist. We are T-plus 40 seconds into the flight of Starship. Kolla! 33 Raptor engines Position powering the booster first range stage. power and telemetry nominal. We've heard power and telemetry nominal call out. We're heading downrange over the Gulf of Mexico. Oh wow! And that call out tells us Starship is through the period of greatest stress on the way to space. Now Nice, the next nice. major event Vi is har hot staging Max in Q. just over 90 seconds from now. To get ready, the booster will shut down all but 3 of the Raptor Håll engines. käften! Clamp holding the 2 stages together will release, and the Starship second stage will ignite its engines. Starship will then separate from the super heavy booster and head to space.
And at the same time, the 3 engines that are still firing on Super Heavy will flip the booster around. 10 more engines will ignite for the boost back burn, putting the first stage on path for a splashdown in the Gulf of Mexico. Mindre än en minut kvar av första segets burn. Wow, cool bild. Cool bild. Kan det inte vara synligt ljus? Det måste vara någon annan, typ infrarött eller något. Men det... Engine power continues to look nominal on 33 Raptor engines. We're about to shut down the first stage and perform staging. Let's watch and listen. Kom igen. And acquisition of signal Houston and New Orleans. Booster engine cut off. Oh! Stage separation. Oh my god! Joe! Joe! The first ever successful hot stage for SpaceX Starship. Oh my god, vad snyggt det såg ut! Incredible views of our super heavy booster. And as you can see, the super heavy booster has just experienced a rapid, unscheduled disassembly. However, our ship is still underway with all 6. Power and telemetry nominal. And we just heard there, ship avionics, power and telemetry nominal. All 6 engines are lit, as you can see from the GUI there at the bottom right-hand side of the screen. Now, we did know that that hot staging was going to be incredibly dynamic. We knew that there was a chance that the booster would not survive, but we're going to take that data and figure out how we can make the booster better for the next hot stage. Yeah, that hot staging put a lot of load on the top of the booster. And of course, it flipped around there, a lot of dynamic stuff happening. But ship is still going strong. And it's doing great. Right now, the ship, the second stage, is on its way. Like we said, you can see all 6 of its engines are ignited. The next major milestone for the ship will be the shutdown of those engines. Ja, just det. Fan. Den... Second engine cutoff, which if you follow our Falcon 9 launches, familiar terminology there. Den skulle inte sprängas, men det gör inte jättemycket att den sprängdes. Det var inte mission critical. This is amazing. Den skulle bara ha landat i vattnet ändå, så de har inte förlorat någonting mer än ett försök att landa i vattnet. Yeah, we definitely asked. Ja, vi kan väl säga att det har varit booster landing helt enkelt. Trajectory for ship is nominal. Once again, Starship's second stage is firing those engines, and as you just heard, everything's looking good. Now, for the ship, we wanted it to survive hot staging, which, as you can see there by that little dot on your screen, it did. We also want to basically demonstrate that the successful startup of those engines, demonstrating controlled ascent, which is what it's doing right now, and eventually orbital insertion. We are hoping to basically send this around the Earth, and if it makes it this far, splash down in the Pacific Ocean, a couple hundred miles north of Hawaii. Now, if we get that far, like all of that sounds great. Secondary objectives for ship, again, continuing to gather engine data and about its health, performance. Så det enda som har hänt är att boostern sprängdes efter separation. Vi har fortfarande skeppet som ska upp i omloppsbana. Och den fortsätter köra nu. Så den viktiga halvan av den viktiga halvan av raketen har inte sprängts ännu. Essentially a user interface showing us which engines are lit.
So the 3 center sea-level Raptor engines on ship are Also, gimbaling engines. fuck The you. 3 outer engines in the triangle, the larger ones, are Raptor vacuum engines. All of them continuing to fire nominally, so they're at the pressures that we expect to try to get into our target trajectory today. Yeah. And we're not targeting orbit today. We're targeting almost orbit today. That's very intentional as part of the mission design. The goal is to get to a thrust profile similar to what we would need for orbit, but also And to get to the energy levels that the ship would need to dissipate for re-entry. And so we're actually going in a suborbital trajectory today, but that trajectory will get us to the energy levels that we need at re-entry, where we can really stress that heat shield and get valuable data on re-entry. And those calls that we are still on a nominal trajectory here and seeing nominal pressures means that we have a really good shot of hitting our target orbit. Yeah. Now, if the booster had survived, we would be around the time where it would be getting ready to land, performing its re-entry, but it unfortunately did not survive. That being said, that's okay. It survived several seconds after hot staging, so we're going to take that data. Jag fattar inte att de kör med alla 6 motorer. Jag skulle ha trott att de bara körde med de 3 yttre motorerna som är anpassade för vakuum. Nu är den långt upp i vad man skulle kalla rymden. Som börjar på 100 kilometers höjd. Där slocknade de. Är det lagom tid? Den är inte i omloppsbanehastighet. Men den är i ganska hög hastighet. Den är inte långt ifrån alltså. They're standing by for a call out here. Coming up on the projected time that ship would shut down its engines. As you can tell by the excitement from the crowd here at Mission Control Center in Hawthorne, there's a great view of our Star Command Center. That's our control center at Starbase, Texas. The crowd here, Mission Control Center behind us in Hawthorne. Everyone is super exciting. What a successful day this has been so far. Wait, okej. Vad som än händer här efter så var det här helt fantastiskt. Det såg ut som att någonting hände på skärmen. Det flickade till i samband med att motorerna stängdes av. Så det kan varit att någonting small till där. Men det var inte helt uppenbart. Planned for the next about hour and 5 minutes. We'll be returning around the T+1 hour and 15-minute mark. And that's while we're waiting for Starship to continue on to its next step for re-entry. We're not totally sure what video we're going to get. And that video comes normally by overflying ground stations. But we don't have a ton along our flight path. So fingers crossed that we will get some via Starlink on this mission since we're testing that out. Oj! Starlink? Sjukt. Okej, så... And also give us a moment. We are hearing some chatter on the net, so we're going to try to parse that for you. Det finns ett case för att den här just nu är på väg till Afrika. Okontrollerat. Och det vore absolut inte bra. Jag vet inte hur mycket hastighet man behöver för att skapa en sån suborbital omloppsbana. En sån underomloppsbana. Det finns inget svenskt ord för suborbital. Det är lite synd. Men jo, kastbana. Kastbana kan man nog kalla det. Men så här 24 000 kilometer i timmen är inte tillräckligt för att åka runt jorden. För det behöver du typ 27 000 på den här höjden. Kanske lite mer på den här höjden till och med. Så om det nu har 24 000
Så Innsbrucker back here in Hawthorne at our webcast. jag vet inte hur långt man kommer på We det. have lost the data from the second stage. We had heard a call out that we were internal guidance, which means we were getting near the end of the approximately 6-minute burn of Starship. But we haven't gotten any more data since then, so we think we may have lost the second stage. So we would not be into coast phase. We wouldn't be able to come back in an hour or so and possibly get ready for reentry. However, what we do know right now is we had an on-time launch at 7 o'clock. We got through the boats. First stage looked beautiful with 33 Raptor engines firing. We got the hot staging, you know, the thing that we really wanted to see and impressed. We saw the separation, we saw the flip maneuver. Ja, det var We helt saw sjukt. the light up of the 6 Raptor engines on Starship, and it headed away. Everything really looked good. But what we do believe right now is that the automated flight termination system on De jävlarna second lurar stage oss, va? appears to have triggered very late in the burn as we were headed downrange out over the Gulf of Mexico. But the real topping on the cake today, that successful liftoff, Kate, Shiva, the hot staging is just beautiful. Exactly what we were looking for. Yeah, ultimately, honestly, such an incredibly successful day. Even though we did have a RUD or a rapid unscheduled disassembly of both the Super Heavy booster and the ship, that's great. We got so much data, and that will all help us to improve for our next flight. Of course, and that's why we flight test, and you can bet that there's going to be more to come. So we really do want to thank you all for joining us. Of course, we want to thank the people of Cameron County. We want to thank all the federal agencies that have supported us for our test. And of course, a huge congratulations to the entire SpaceX team on getting through this flight test today. And I think with that, we're going to sign off from here in Hawthorne. Thanks so much for tuning in, and we'll see you next time. Okej. Vi tog oss nästan till Seco. Jag vet inte om vi... Okej, så 4 gifted. Det är faktiskt inte 4 gifted. För booster landing hände aldrig. Den var bara i vägen. Right? Och second engine cutoff, hände det? Det är en tolkningsfråga. Vi nådde aldrig second engine cutoff. Egentligen. Men jag kan ge alltså tre stycken gifter kan vi helt klart köra på, alltså, för det var helt och hållet spektakulärt. Och de kuttade faktiskt av. Så ja. Hur gör man detta då? Ge bort... kan man bara ge bort 1 eller 5? Orkar jag ge bort 3 enskilda? Nej. You know what? 5 gifter. Hur många är vi som kollar? 5. Men det räknar med mig också. Jag vill inte ge mig själv. Jag har redan... Kan jag ens betala med PayPal? Det finns en risk att jag inte får betala med PayPal. Men man kan göra med kort. Det kan vi göra. Vi kör på 6. Vi kör på 3 stycken. Ska bara se om det här kortet funkar.
Bro. Det där borde vara korrekt. Att det här ska vara så jävla bökigt. Varför får jag inte välja månad? Utgångsdatum. Jesus fucking Christ. Minecraft launch. Antal, kan man ändra det där? Jaha. Ja, då var det inga problem. Boom! Välkomna till prenumeranterna. Hur som helst. Ska vi ta och diskutera det här eller? Ja, jag ska bara gå igenom lite vad folk har skrivit. Alltså den kan ge till randoms. Men det är inte kul. Det är inte kul. Ge till offline folk. Det här var utöver det vanliga. And acquisition of signal Houston and New Orleans. Booster engine cut off. Så kolla, den behåller de tre längst bak för att trycka. Och sen... Stage separation. Och vad händer sen med boostern? Kan man här se typ om det är någon läcka någonstans? Det är inte många motorer som är igång jämfört med de som ska vara igång. Right? SpaceX Starship. Där händer någonting. Den försöker tända motorer, va? Det är helt otroligt hur fort det rökmolnet expanderar. Alltså det är verkligen... Den bara... Tänk på att den här grejen därifrån och dit är 70 meter lång. Så vad vi ser från den här sidan av skärmen till den här sidan av skärmen, det är nästan 1 kilometer. Och den bara... Plötsligt är hela skärmen vit från en frame till en annan. Men det ser ut som att den försöker tända motorer som inte är tända. Eller någonting händer i alla fall nere i motorerna. Och vid ett antal försök så... Där är ett. Och sen kommer nästa. Och så vid nästa så smäller det till rejält. Vad händer med Starship nu? Det är en jättebra fråga. De tappar bort den. Det var precis vad de gjorde. Vi kan kolla här om vi ser om den
om någonting hände med den lilla pricken. För det var en liten prick som man fick följa. Som var motorerna. För alltså, om den inte small utan är intakt men de tappar kontakt med den, då undrar jag vart den kommer att trilla ner. För den har fan en bra värmesköld på ena sidan och en stål. Den är gjord av stål. Så den är värmeresistent på båda sidorna mer eller mindre. Den kommer inte brinna upp så mycket i atmosfären. X-video, ja du vet. De jävlarna streamar ju bara på X. Den här vet ni. Där händer någonting. Going to take that data and improve the För här går den ju fortfarande, right? And probably improve the hardware itself for the next flight. Där händer någonting. Den puffar till liksom. Det ser ut som att det var samma sak som hände med boostern, bara längre bort. Tänk på att den här är mycket längre bort än vad boostern är från kamerorna. Man kan ju nästan tänka att det var inte länge sedan de separerade. Men det här har accelererat hela tiden. Så liksom varje sekund rör den sig många kilometer bort liksom. Vid det här laget rör den sig nästan 7 kilometer bort varje sekund. Medans boostern, ja, whatever, inte gör det. Eller den var ganska nära. Den mesta accelerationen på vägen upp till rymden sker av andra steget, inte första steget. Trots att första steget är så mycket större. Det där är en helt otrolig jävla video alltså. Men okej. Har ni frågor om så här, vi borde kolla på Google Earth. Kan vi få lite Google Earth här eller? För att se vart den är på väg. Jag tror inte att den är intakt längre. Det såg ut som att det var ungefär samma sak som skedde med boostern. Men om den inte är intakt, eller jag menar om den är intakt, så ska vi dra ett streck härifrån, tror jag, South Powder Isle, så detta är Boca Chica. Right? Där är Boca Chica. Här någonstans är SpaceX. Kan man mäta avstånd, ska det finnas en knapp som säger typ. Eller lägg till platsmärke. Nej. Kan man bara göra detta i Google Maps eller? För vad som är intressant är vart fan den är på väg. Vi såg aldrig någon grafik på det. Det brukar de alltid visa. Lägg till en bana. Jajamän, den vill vi ha. Så. Den skulle ha gått här igenom. Se till att det finns någon typ av needle den kan threada här, va? Typ där den inte går över några öar. Vilket är viktigt. Men säg att den gjorde det. Då är den på väg hit. Till Angola. Och Botswana. Och efter det. Jag vet inte om jag kan dra ett streck på det här sättet. Men jag tror att tanken är att om vi sätter en punkt där. Och så försöker vi hålla oss rak från den. Så kommer vi upp till Hawaii. Någonstans där. Så där någonting var tanken att den skulle flyga. Nu böjer den sig som fan där. Så det här är inte helt felfritt liksom.
Men hade den haft ungefär 26 000 kilometer i timmen så hade den landat här. Det var planen. Så nu är Australien och södra Afrika lite i riskzonen. Men det verkade ju som att de inte... Det verkade inte som att den var intakt när de tappade kontakt med den. Så det är ju i alla fall betryggande. Jag tror att även om den inte hade landat på ett hus, även om den bara hade landat i marken här, så hade det blivit väldiga investigationer, vad heter det? Utredningar om Starships lämplighet. Just det, med tanke på att jorden är platt så borde du faktiskt kunna se den från ditt hus. Det stämmer. Det stämmer. Det är bara att gå ut och kolla alltså. Jag ska få ta en sån här då. Men den här jäveln. Åh jävlar, trillar. Men den här jäveln så kan man säkert se den. Kan man säga, kan jag se kameran? Det kan jag inte. Det är alldeles så suddigt. Även i det närmsta läget. Herregud, ja. Nej, men grabbar och kvinnor, om där finns några sådana. Jag tror jag såg att Elin fick en gifted sub, right? Ja, det är säkert en kvinna. Vänta, vad sa du nu? Vad är det där för raketse? Det jag höll upp var en stjärnkikare. Men de saker här bredvid mig är raketer. Vad är det där för raket? Vilken pratar de om? Jag har flera här. Det här är en Falcon Heavy. Jaha, Redstone. Ja, den här är en Redstone-raket. Det är faktiskt jättelustigt för det finns en raket som heter Redstone. Om vi går till den här istället. Alltså Redstone Rocket. Så här såg den ut. Den kom innan Minecraft Redstone. Det kan ha varit härifrån Notch fick idén. Eller idén till namnet. Din klocka. Ja, Alling, din klocka funkar jättebra. Tack för din klocka. Den är dunder. Men jag lyckades inte skriva in rätt datum. För jag tror att jag skrev i en av de här custom-grejerna. Så den var 4 minuter off. Men ja, den är helt suverän. Tack för den. Men ja, den i hyllan, den här alltså, är rymdfärjan. Det här är en Lego-variant av den då. Om det var den här du frågade efter, så den flög fram till 2011 och var NASAs workhorse, som man säger så. Den ser inte alls ut som en raket. Den ser mer ut som ett flygplan. Och den landade som ett flygplan. Det är en jättecool maskin det här. Och den hade ett stort utrymme här. Där den kunde bära satelliter och sånt där. Ja, okej. Vet du vilket nummersätt det är? Ja, det vet jag inte. Men jag ser det här. För jag har kvar lådan. Det är 1028-3. Ser ut som att det står. Ja, bygg den. Den är skoj att bygga. Men hur som helst.
den flög fram till 2011 och var en av de raketer som flög mest. Så jag är lite nästan förvånad att du inte redan känner igen den. Men den såg inte alls ut som en raket. Och det var så jävla coolt. Den landade som ett flygplan. Men lyfte som en raket. Och då hade den en stor tank. Och sidoraketer på magen. Så här såg den ut när den lyfte. Kan jag öppna bild? Öppna bild inne i flik. Vilket nummer den hade. Alltså, ja. Så Lego-grejen, om det var det numret du undrar så var det det. Men raketen i sig hette Discovery. Det exemplaret av rymdfärjan hette Discovery. Den hade säkert ett nummer också. Men det var inte så man refererade till den. Suveränt. Jättebra. Då har jag besvarat alla frågor. Men ja. Vad har jag för... Jag borde egentligen ha den chatten här, right? Och även här borde jag byta ut de två mot den. Och även här borde jag byta ut... Ja, där var den redan. Jättebra. Varför slutar de använda den? Den här raketen hade som uppgift, precis som Starship, att göra raketer mer återanvändningsbara. Det var därför man laddade den som ett flygplan. För back then så hade man inte tekniken för att landa raketer på det sättet som SpaceX gör, med att de ställer raketen upp på en landningsplatta. Men man visste hur man landade ett flygplan. Så man byggde den här som ett sätt att återanvända raketer på. Och man fiskade även upp de här sidoboostrarna, de vita sidoboostrarna fiskade man upp. Man använde fallskärmar och fångade dem i vattnet. Så det var syftet med den. Att göra raketer billigare genom att göra dem återanvändningsbara. Men den blev aldrig riktigt den blev återanvändningsbar men inte särskilt billig. För varje gång man hade landat med den så var man tvungen att genomgå så mycket liksom polerande och genomgång av raketen att det var nästan lönlöst att använda den. Man kunde lika gärna ha byggt en raket varje gång liksom. Inte en sån här raket, men en vanlig liksom tvåstegsraket hade varit ungefär lika dyr att bygga. Så efter ett tag så när man inte hade lyckats få in en bra rutin som gjorde det billigare och sådär, så sa man att den här kan inte flyga längre. Den var också ganska farlig. Den flög 135 gånger tror jag. Och misslyckades 2 gånger. Och båda gångerna förlorade hela besättningen. De flesta raketer har ett sätt för besättningen att fly undan. Om vi kollar på till exempel Saturn 5. Så hade den en liten fly undan raket längst upp. Den här lilla grejen, så här satt människorna i den här konen. Och den här raketen var menad att aktivera och dra undan bara konen ifall någonting skulle gå snett under till. Men det hade inte rymdfärjan. Så om någonting gick åt helvete under uppskjutningen så sprängdes även besättningen. Och sen, så det var en av dödsorsakerna. Den andra dödsorsaken var att eftersom den sitter på sidan av den här boostern och
ja, men de här grejerna, va? Så om någonting trillade av här uppifrån till exempel, så var risken stor att den skrapade av en bit av värmeskölden. Under till på den här så är det helt svart med värmesköld. Så här ser undersidan ut. Och det hände en gång att en bit från en av de vita eller den orange, jag är inte riktigt säker. Men i alla fall det var någonting som lossnade här uppifrån som slog till en bit av den här värmeskölden. Det hände faktiskt 2 gånger. Och en av gångerna var det så illa att hela den här brann upp på vägen ner i atmosfären. Med besättning på då, vill säga. Under den här fasen. Så eftersom den var ganska olycksbådad och inte billigare än andra raketer så slutade man flyga med den efter. Men den gjorde mycket, ja, den var igång länge. När var första flygningen av? Jag tror att det var typ 80-talet eller något. Ja. I början av 80-talet till 2011. Den flög i 30 år. Vilket är ganska imponerande för en sån raket. Man byggde ju bara... Jag tror man byggde 5 stycken exemplar av den. Som jobbade under hela den perioden. Varav en var en testmodell. Som aldrig flög till rymden, om jag förstått rätt. Så 4 modeller egentligen höll på i hela det här. Är det 4 eller 5? Jag tror att det är 5 som faktiskt flög. Space Shuttle Models. Nej. Space Shuttle. Vad fan heter det på... Space Shuttles. Här har nog något. Ja, men just det. Columbia, Challenger, Discovery, Atlantis och Endeavour. Så hette de. De här var alla de som faktiskt var funktionella. Och sen fanns det en sjätte. Den första som hette Enterprise och som aldrig flög till rymden. Jag litar inte på teknik från 80-talet. Nej. När det är 2011 och man fortfarande har teknik från 80-talet liksom. Som byggdes på 80-talet. Inte att tekniken togs fram på 80-talet så att den är ganska nybyggd. Men den byggdes på 80-talet liksom. Det är en ganska gammal sliten maskin liksom. Det är lika bra att slänga dem då. Här kan vi se när den landar. Men ja. Jag tänker nog stänga ner streamen. Typ nu. Och jag får väl bara säga tack tack till er som kollat. Det här var jättekul. Och vad fantastiskt av SpaceX att på första dagen, alltså så här, okej, de skulle ha flugit igår. Men vi kan typ räkna bort det för att de kom aldrig en bit in i countdownen. De märkte liksom dagen innan att de kan inte flyga imorgon. Och så första gången de försökte flyga så gick det fan helt felfritt. Det var 1-2 minuter typ som de hade paus i countdownen och annars var det bara rulla på. Så det är ju väldigt liksom lovande inför kommande uppskjutningar. Och jag hoppas att de kan klura ut då hur de ska få boostern att inte ta skada av hot staging och hur de nu ska få Starship vidare till uppskjutning till omloppsbana. Men hallå, Axotic. Jag kollade att de skulle klara staging men inte nå omloppsbana. Alltså hallå eller?
We fucking got him. Det var en helt felfri och väldigt grundad gissning, skulle jag vilja påstå. Spåkulan är in the bag. Och med det säger jag, prenumerera för mera. Så ses vi i nästa avsnitt, eller stream, eller raketuppskjutning, eller vad det än kan vara av vad jag nu tänker göra. Hej!